Så bjør vi velkommen til FSF Varspe, hesa fyr i samband vi tutsjenda ungfær og i bedre deltene tja månnen, disner tarvera sunnedein 13. mai, 4. månn tarbyrja klokkan 3, til i middelanda disnerna Arjun og middelanda AP, Ebestreim, Nolkje Vester, teker mot Soringon, KUI og mot NSUI og Vutsingur og mot HP, hattir der disner som er klokkan 3, og klokkan kvart iver 5, så vil det be 36 mot Skala og i Gundadale. Og, Jester, hesa fyr, ja, han var en affär. En fast gäster här i studion. Nu är det en center större utskiftning till som moderna att rotera i livsstilslinjen så till vid att finna Jerry Center. Men Jens Jakobsen, väl att komma i FSF Varsby. Tack för det. Tutsjenda omfær, for det snikker vi som om å løte, vi bedre alt mannen, men jeg tar at byrja vi steipakappingene, halvfinalen her, HP, B36, AP og Soringar. Minst tve av hæsene her har jeg ikke klart å råkne utkomme i halvfinalen. Er du bildsen av at det rist sånn at vi steppa halvfinalen på sånn? Ja, helt avgjørst. Og kanskje særlig av Ørselig og Soringen mot Vujtjinsk. Det er lukket som det er som hov, hva enn de er. Vi kjenner jo Vujtjinsk, det er jo veldig steppelig bortstår av, nekvar. Og et eller annet sted imot landskapingarna så hej och imynda mer att Wishing för allt i världen vill det komma och ge sig finalerna för att häva lyckas med en knagga träd att han inte hatt någon på om hinknatchen inte och det blev tökare. Så att det var en kämpig överraskelse. Tar vi ta oss upp så är det ganska överraskelse vill inte ordentligt säga hemma väl mot upp sig men tar det ganska sent i spårningen om låta ganska stafettler och det här. Så att det här är ett annat ställe. Kunde man säga komma, men framvis vi steppa kappingar sjövene i bergkarten så var jag bestämmer eisen undan Vujtjinsk, det stora li och kunde lukka som funnits här en smått väg till Europa, men nej, så det skulle inte vara så. Men det som sover av oss, det är så kallande till att gå semifinalerna i Vera, och om AP och Soren kan mötas, ja så här så ett li i finalen som man inte är råkna vid Iver Höver. Jag har alltid att Näckby Arn heter så ofta Vera topp 4 eller gammal topp 5, vad man kallar det. Som här var, finns den största och mest, ska man säga, ombaledisten Iver Höver. Så att så om Loda kastade fett och sålla i så var det så rättligt i finalerna som... men ja, man inte höjer råkna vid framåt. Det är ju längst sedan jag har upp 60 till att vara i finalen. Jag kallt inte till att vara så gärna kvart 1,5-5. Ta på 60 så vinner 1-0. Är det ganska tögon tur med att få till finalen? Eller är det stortligare att Soringan eller Arjemen släpper en tur i finalen? Ja, alltså jag vill inte så lös. Det är väl mer lidrukt. Så jag har upp 60 garanterat till en järnläkare som fylls lite. Och gott fotbollsspel för det mesta. Men... för jag kanske få att äga krydda röje i fotbollen så hållde jag att det var gott för att liksom ombåa i gasen till smärre felen, ja. Så det var öjliga gott att finna ganska akta av timelin i finalen. Och nu vet jag inte vad tydning det häver så är det rätt. Det var som åskar, det som häver var här till i finalen. Det var så gott som fullsätt och det var en fantastisk stämning i finalen. Men det så, det var det så sådär. Kusaver. Ja, låta kastet till er manna kvölde och gitt till er i 3-2. Vi får alltså ihållt vid touchenda ungefär i bedredaltningen tja mannen och ja, vi kunde kanske passa lite att börja och Arjun här som AB och Ebbe Ströymor mötast. Atter till mötast i fjordingsfinalen, Brosparskapping, AB är nu där vinnar så efter 2-2 i 120 minuter. Vad säger vi så till hända dessen? Ja, så det som är avgörande i hessen dessen till så sjönde till att ha avgörande för armarna är nyrätter och klara bestämma läkaren att sätta sig upp till hon som ska möta där ena för att träd och annars kunna köra hål i käken i landskapet. Ja. Skulle där röjna komma upp i mitten där stora drängerna så är Trusi och Archon rättlig avgörande för det här. Men hinner vi natter, AP har ett helt annat tröj som tar er parser av i lötene. Och det är så att vi tog att ta er epistem väl en motståndare av heimavötet som man ska ha stigbors ur. Men så spår ni en avgörande er och det var ganska nördigt som kom till eisen. Hur har man klarat att ska man säga, fördöja tantisten som var? Hur har vi klarat det bästa? Så jag bevinner självande och så är stor spårning i armarna kommer ner att få att sjönas om disten som är tydliga mycket för er i landskapet.
Kan du på dagen? Nej, det ligger till Janlajen. Och så blir det avgörande kväll i huvud då. Bättre kommer från dessen. Det ligger i Janlajen. Och att man kan färre att vi kör ett kryss två. Men alltså, det blir lite som utgångsdag är Janlajen. Ett kryss till dessen uppe i Epistrejmor. Nu ser väster hemma vad det mot Soring någon. Nu ser väster här. Ett steg, det kommer öjliga strittlar till att samla. Nu möter det Soring någon. Det är ju halvfinalen i Stepakamish. Så ser man, ja, men det är ordentligt flott. Men Soring kan vackra spalt. Ja, och till att det här som nämnde det första dessen. Hur så klarar man att komma fram vid Soring kan ges för den stora dessen. Det är ju att återare skriva söver att den hända dessen här. Det finns för det där det var. Och att det fel är så ungt. Och allt det här att spurningen är bara hur man klarar att komma från en fantastisk upplevelse av färre till vånare och så spela en Eisenfurtar, Tuttningar Miklan, Laskamgardist. Och jag hade så hållas i modeltippingarna. Skäl, eller skulle våga men, gera sig vågen med öververand. Så hade jag där skulle vinna det dessen här och ta värre mot tipp. Och man kan gott säga att hvis man kopplar Highland till så vill man också sagt att Sorgan är täppan och inte dessen här i väster. Men vi först kopplar man från och så säger jag att det här ligger till Nolsjö väster. Och ju vi att hälsa oss på allt höstdagen och har vi inte ordentliga kom ner i hjörnet. Alltså det är bara ett tipp. Och ihåg sig ägsene. Det är röjliga tull jag säger. En tre yngre kappar sin färre. Men jag tycker vi att det var om en skulle där bjärga sig här. Så är det säger mot Sorgan. Ja, alltså ett tal här så det kan vara att man får sin första trusti nu touchen där ungefär förra steg. Vi är förrän så vi är till en dist som börjar klockan kvart iver 5-6 och sitter vid skala. Så vi dist någon AB besträmmer så är det en entetöka när fjordingsfinalen som akkurat är bevära. B6 och du vinner rymliga grätt 2-0, 8-2-0, 20 minuter i fjordingsfinalen. Kunde vi råkna vid någon öron utfattlig häst dist nu? Ja, möjligheten är det stigar åt den Eva, men alltid att nu må vi ångsvägna att täcka på 6-4 fullt. Och jag själv har varit lite synd här att här har manglat öliga näkva likar av Diamond som man råknar vid vår mittlar fyrst i 11. Men hatt när jag har varit på 6-4 fullt här har jag verkligen mäckna att ska man säga, visst hen. Och är vi i, ska man säga, FM-strunden, att man har fyrsta treingen och skulle framhållande vara vi så tycker vi att den säger mot skala är en must simpelt än så och jag tycker att det är inte där mäktigt men vi vet att skala till de 24 reisen vi har varit gundade eller finns ju fräverslid och ett mån det är framvis ett liv som är gott och kanske har jag väntat lite som mer att det låg ganska lite som till främre och i mån till kvart är lite akkurat lödna men ett man har lyckats lite att det är lite väl. Det är inte, om man säger att det är inte ner efter en. Och det är inte så öjliga längt upp efter att lycka väl. Men som gång nu är det, så är det väl. T5 linjer vi tar och pratar öjliga om. Som alla ens kommer lite här och så är det väl. Skala ett av linjer som kommer att lycka ganska. Ja, mitt i mitt lunch och centra. Alltså det var. Men det får lite, det är ett tal. Ja. Det är väl tippen till det. Ja, skala men var då alltså här i fjärdingsfinalen och tappade 2-0 mot B36. Två liv som inte var vi i fjärdingsfinalen till ROK och NS och vinnarna de senaste två åren av Steibakappingsne. De mötas nu i landskappingsne. Fyra FM-favoritter kanske vilja tulla kappingsne men kan ju inte ordentliga väl nu att sätta nu omförande. Vad är det för en uppgift vi kunde komma till nu? Ja, alltså för Runavskinkar och Klackskinkar är det väl så att du ska se där ha några svar, att det skulle släta och lycka. Men Atlant säger att vi lyckas vi har varit här. Du vet att vi är ganska en liggla dystra. Alltså är det vinnare vid dystern här så är det själva en täpar i här reisen. Jag som immun till formbarometer ganska hävdas robot. Som du nämner så är Berlin ju med att vara favoritter till här. Och alla flesta folk har pratat om Hese Berlin. Inte tog kajer omgav i färgen ännu och det är lite väl immun till distar till alla. Men trubbla inte kajer vid tann. Det börjar så helt otroligt väl. Och det var öjligt raskande till att det här är några utskiftningar. Rymliga viktiga utskiftningar men så utlättar det examen från första flöjt i av. Men nu har det så rent sig så lyckas som OEM-ur här att urslitning av inte. Och averagen har inte varit nöktande immun till det som hände att börja vid kappingen så att här må man lyckas uppfinna sig själva efter och lyckas finna att vad var det som gjorde att det gick så väl att börja via.
Och även alltså Jonas tänker jag faktiskt anka det ordliga värde här. Det är alltid som har lyst sin till att han förstått. Vi snackar inte om öllen och sti och emot lokal dem så. Men emot till tervåner som är sett att lys och så har det inte ordliga. Ska man inte levera värna än. Men det kan hända på den ena där som finns lite. Och det är väl en dist som ligger om Jarnalaisen efter det. Så att man kan så säga att Jarnalaisen kan inte bruka sig öllen och ägg. Det vill säga, jo, det kan han faktiskt. Ja, det är värre en gång där du kan ska täpp flera distra. Så är Jarnalaisen tog den friaste lösningen emot till så något annat. Jag tycker att det är ett fel som kan ska, om man kan säga, ha ilt i kjossa lite nu. Så det enda steg kan gå sig vara nok till att komma igång att. Ja, och så kommer jag steg med att han har hända distra ner. Så han ligger till Jarnalaisen. Ja, Jarnalaisen klagsøger mellem KUI og NSU til Jan Jakobsen. Og så færre vi dvojere til en annen liste som kanskje eisen hever akkurat slet av topp oppgjør i seg, men Vuchinkur melder seg inn i FM-strøyet via vinna Klagsvøk, melder seg ut ur Løgmannstenten om høstet. Nå skulle dere så møte HP, og det framvis lukket lengt opp til HP som er viken og Arjen, men heter vel chansen jag wish inte ordliga att melda sig in i FM Stream var vi hin vägen det var läsen chansen jag har på att se att vi det är spelsen dit. Ja, helt outjust och till att det tar vi tar sig så här form kurvan ner. Tror inte jag ser att har på ner va. Ordet kan ju inte säkert nej. Kanske mot till Kai som tar sig fram någon där. Sinter så här skinklo början går sig om. Och inte visst ganska helt ordligt kvart rockna vi eller hur kan man rockna vi av få från HBR men till så visst långt under kappen snabb bättre tar blunder och slut ner va. Fyllt vi isen short time så att en öliga ska man säga tricky det är att tippa och vi har även några bara landskapsvisioner efter så att alltså att tap för det här till är inte nöktan emot till ganska jag hade ganska inte sett att det kanske där skulle vinna FM men det har väl meldt ut att det skulle ganska spela yngre spelare innan lige till så att det kan man så här intressera och ändå om hur det går angst men ja, det var trubbel list att jag var ju inte och det här var väl det faktiskt krävt att ta vi tog som första plats. Att det skulle helst vinna på listan här. Det här var där så tar vi stem och öliga stor emot till HP. Ja, så lika två stycken nu. Så tar mig ut och tar mig att vinna listan med det här förfärdliga trubbel. Och jag får jag tacka till ja, till Fajka Larsson säger att det var en jävla som vänt och ett. Och alla det som jag tippar jävla, det kunde följa och koppa ju bara med den mest mjukaste så är det jävla listan. Klar just happy så jag tar mig nästa nu här nu då nästa kom till att här kanske ha få att han vint nå sen ut nu där laxe och åtta är det FM favoriten jag där ett la hade då fast vi kanske kan ju en så som flyr jag va nämnt från någon annan ett la har dock helt tre. Ja, nu är det happens då ja det är ju väldigt mittland vi mäschar oss med slappna tippa så jag har frispel här. Nej men jag kan inte se hoppa vi mästar till. Vi vet att David har sett att tilldöms vi klaxingon får ina början och har fått att snacka om och förhandla affärer bara. Trumland just där evste lead ut unspending company bomb så där där möjligt. Och det var ett det samma kan hända tjå har tilldöms. Nu har haft en öliga gång till spastrum nu väl och urstit ni har visen passa men på Atlanta touchpunkt så kunde ta ju isne räga murarna och det som ofta ni hänt ju som lin som knappt le komma bara tusch vi så eller nek kikar ni så eller nek sätter och hopp ja och där har vi inte skulle haft det så här utan för ska man säga vånarna häfta rast ingenjörer kanske vita kvad få för hopp ju har och att måste utmeldes ner vi topp fyra det är det som vi får efter du inte av skrin till i sommar där under affärnar. Och att landa så är det slappt undan trusten då men det är trusste fel på Atlant touchpunkt är komma och räka ganska spelarna isen ja och så är bara spårningen ta hur så tacklar man det. Det är samma jag vill säga det är samma stövan som Ronaldinho gör ju där har en stor trusste från första flöjt och var första flöjt. Det är samma klaxing då tror jag då. Och så räkna kan man se att det är kört jag mäkna att leva upp till vånar som flesta har sett till där och ta hem väl på Atlant touchpunkt. Det är samma spårning vi har sänt in i hoppjuset på Atlantusbund. Och så är det spårningen. Hur klarar det att tackla det? Klarar det att tackla det väl, ja, men så blir det allt till. Vi är min natter. Vi har sagt att vi är här till. Inte att tackla det väl. Ta tröster som vi är. Så det är bara spårningen hur tacklar att tröster. Ta det där kämpa.
Ja, det svär vi får vi så korsom kappingen gonger. Hetta var alltså FSF Varsberg, hesa fyr i samband vi touchen där omfär och Disney är alltså AB Epistreimer 0-20 Vester mot Soringon K och i Madrena Sui och Vuchingon mot Hampe tar Disney blir alla klockan 3 och så på 36 mot Skala tar Disney blir klockan kvart i 5. Jonas Jakobsen, FSF, ja. Tack för att du var vid hesfyr. Jag kommer att ha en tvärmannar. Ja, jag har blivit nästan tvärmannar i och har rotationssystem här. Vi säger tack för att ni har varit så att vi ett enda omfärde och vi ber sig till tvärmannar. Tack för er.